Hallå där allihopa och varmt välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Så FIFA 22 är snart här, men vi är inte riktigt klara med FIFA 21. För idag har jag nämligen en liten weekly-utmaning och vi kommer öppna 11 stycken ikonplay picks på mitt konto och så kommer vi spela med dem i weekly. Så om ni gillar videon får ni jättegärna slänga en tumme upp och glöm inte heller att prenumerera på kanalen för fler videos. Och vi klodde 3000 innan FIFA 22. Ni är verkligen bäst. Men vi tar och hoppar in i videon. Titta här, vi har vårt första ikonspelarval. Vi kör nu då. Vi kör. Vi tar och trycker fram den här va. Tofsen är ju inte. Den är ledsen idag alltså. Så Nakata har vi till höger. Vi har ingen målvakt. 95 skott dock är ju bra. Det är pacen som avgör allt här för det vänstra kortet. Det högra har jag ju gett upp för... Det gav jag upp igår. R9. Säg inte så, Sigge. Av R9. Ja, men fy fan vad dåligt. Ja, men shit. Fucking pomfrit. Vi får alltså lam, vi får lampard. Lam. Ett stort fett L, chatten. Som sagt, vi ska göra en liten weekly utmaning. Så det kommer nog bli lam här. Vänsterback är ändå bra att få. En bra vänsterback. Det är ett riktigt L det här, chatten. Det är ett riktigt, riktigt L. Första spelaren, alltså Filip Lam. Okej, vi har vårt andra här nu. Vårt andra ikonspelarval på mitt konto då. Vi har 10 stycken kvar. Vår andra ikonspelarval. Let's go. Okej, Henri. Henri är ändå decent. Det, alltså, det hade kunnat varit mycket, mycket sämre. Vi hade kunnat fått 3 stycken. Vieri. Vi får ändå en Henri. Det är fan decent. Vi får en anfallare till vårt lag. Vi får Henri, ja men det är ändå nöjd med. Vi får en anfallare, vi har alltså en vänsterback i Lam och vi har en anfallare i Henri. Det är ändå decent. Let's go! Vårt tredje spelarval. Vi har fått Lam, vi har fått Henri, vi har vår anfallare, vi har vår vänsterback. Vem ska vi få nu då? Hoppas på en Ronaldo här nu. Hoppas på en Julit. Hoppas på en Pelé va? Ta det öppnar. Det är tredje. För idag. Vi kommer att ta det doktor här alltså. Vänsterback har vi redan. Fernando Hierro. Jag håller ju inte bara. Nej, vi kan inte ta Cole alltså. Vi tar Sokratis offensivt bara. Kör bara. Vi tar Sokratis här. Vi tar Socken. Yes! Vi har vårt fjärde ikonspelarval. Ja, men det har vi. Vi får... Vad håller du på med? Kruse, du ska inte in här och stjäla showen. Det är inte din show nu. En riktigt dunder anfallare vill du ha nu. En ytter eller något. Kom igen nu. Jarra! Den här är snuskig alltså. Ajajaj, tar vi vänster ytter i Barnes. Barnes är rätt så bra har jag hört. Folk gillar Barnes. Tar vi en mittback. Vi garanterar en bra, alltså en helt okej mittback här. Eller okej, mittback kan fan 75 pace. Han är inte okej. Det är nog mittback. Jag hoppas att vi kommer få bättre offensiva spelare än Barnes. Det är det som jag tänker. Och tänk om vi inte får några mittbackar. Han har även högre betyg. Vi tar nästa. Det blir nästa. Vi får vår första mittback i alla fall till laget. Fan, de ser bra ut alltså än så länge. Alltså. Mitten kanske kan vara bra. Kanske. Nej, mitten var ju fan bajs. Med 97 i skott dock på vänster. Jävlar. Vad är detta? R9, skämtar ni eller? What is going on here? Va? Skämtar du? Det är fucking R9! Vad händer? Men va? Vi ska nu alltså öppna vårt femte på mitt konto. Vi kör en stats på den här då. Vi kör en stats på mitt. Det är alltså vårt femte. Redan i en ägo. Fy fan, dra mig åt baklänges. Ingen 79. Fysik. Det ser inte jättebra ut än så länge. Redan i ägo. Mm. 95 skott är ju ändå bra. 88 fysik, 89 passningar. Det känns ju ändå decent. Den högra 92 skott är ju för dåligt. Och allt annat runt om är också för dåligt. Den mitten får vi hoppas på nu. Vi får hoppas på mitten. 94 pace.
Vad fan är det där? Han ser ju bra ut. Han ser ju bra ut. Vad är det där? Ett torn? Nej. Det är inte ett torn. Stoichkov, okej. Okay. Alltså det där tar vi ändå. En Stoichkov tar vi. Vi får alltså vår andra anfallare till vårat lag. Men vi får Stoichkov. Det ser ut, det är ett bra kort. 3 weak foot dock är ju fan, det är ju ruttet dock. Det är riktigt ruttet. Vi tar en Stoichkov. Vi har 2 anfallare i vårt lag. Vi har en Stoichkov, vi har en Henri, vi har Sokratis bakom. Ja, men det är ju inte där ni är. Stoichkov alltså i vårt 50 pick. Vårat 6:e ikonplay pick. Vanligt eller stats då va? Vårt 6:e ikonspelarval. Vem ska in i startelvan härnäst? Vi får se, vi kör lite stats här. Får vi se vem vi får? Oj, där glömde jag att stänga av skärmen. Jag hann faktiskt inte se vem vi fick. Oh! Vi glömde att stänga av skärmen, helt jävla torsk alltså. Vilken torsk. Kan vi få en R9, kan vi få en Pelé, kan vi få en Schullit, snälla. Eller en Cruyff. Ja, det är ingen R9. Det är ingen Schullit, det är ingen Pelé. Pace, 95 dribblingar, 90 skott. Det är lite för dåligt va? Overmars är någon jävel. Kaka! Okej, okay, det där är ändå decent. Alltså, för den här utmaningen så är det ändå bra. Alltså, en Kane. Eller en kak... Kane? Brasilianska Kane. Och Kocha. Ja, vilket sådär... Alltså, jag funderar på att skaffa sådana här tår. Vi är ju ändå nära. Vi är ändå nära. Jag tror inte jag kan det kanske. Vi får se. Vi kör Kaka. Och vi har vår 7:e! Sjunde! Jag hoppas på något riktigt dunder här. Så jag vill ha något, alltså, jag har inte fått någon. Vi har fått en Kaka idag nu. Vi har fått en Henri. De är decent. Det här är dock bra nu, för vi har mycket moments. Mycket skit moments i vår klubb. Och det är inte någon duplicate. Ingen duplicate här på de här. 92 fysik, 86 passningar ser ju bra ut. Ingen målvakt. Men de ser ju fan inte bra ut alltså. Det måste jag ju erkänna. De ser inte bra ut. Mitten kanske. Mitten kan vara decent. Oh! 94 skott dock på den högra. Men det är för låga passningar. Fy fan vad dött alltså. Fy fan vad dött. Ja men nu fick man lite spy i mun då. Vi kommer i alla fall ta petit här. Vi kommer ta petit. För offensiva spelarna, det håller inte. Vi har redan plockat offensiva spelare. Petit är perfekt. Vi kan spela han som mittback ifall vi vill, ifall vi inte får något annat bra defensivt. Vi har vårt 8:e. Vi har vårt 8:e. Vi behöver alltså en högerback, vi behöver en mittback. Vi kan kanske slänga in Petit som mittback. Det kan vi göra. Vi behöver lite dynga offensiva bra spelare. Kom igen nu. Ja, men fy fan vad dåligt. Hej! Henke! Det är självklart att jag inte är nöjd, men så är det. Jag får titta lite extra på detta så får vi se vad vi kan komma fram till. Fan, det är allt över 85 i alla fall. Det är, ja, det är alltid positivt. Det är ändå kul att se. Så kan han inte springa. Vad fan är det här? Kunglig bild då. Vi får Pirlo, Schweinsteiger, Larsson. Vi tar Schweinsteiger. Tack för mig. Han har kunglig bild. Det är klart vi måste ta Schweinsteiger. Haaland, Haaland, främst i Bayern Hammann. Spike i dynas ganze land. Yes, vi har vårat 9:e. Vad behöver vi? Vi har ingen högerback än så länge. Vi har ingen mittback, men vi kan spela petit där. Sen behöver vi kanske lite mer, någon mer offensiv eller någon mer in i mittfältare. Nej, jag har fått skit vad jag tugga, om jag ska vara ärlig. Lazio, 28 matcher. Madrid, tror inte att det är Klose, för han har inte spelat. Klose spelar många mer i Lazio. Juventus, vad fan är det här? Atalanta, Venezia, vad fan är det här? Han har ju varit i många klubbar i alla fall. Atalanta, Juventus, Madrid, Lazio. Gissa, ja, det är någon dålig italienare, men vem är det då? Fy fan vad dåligt. Nu får jag hoppas på det sista, för vi har alltså fått Schweinsteiger i det första. Och vi har fått Vieri i det andra. Pray to God. Charlton, det är en engelsman. Och det betyder att det är piss. Newcastle. Det är inte Alan Shearer i alla fall.
Och jag tror inte att det är en... Men alltså, chatten. Det där tar jag faktiskt. För vi behöver faktiskt en ytter. Vi får Schweinsteig, vi får Vieri. Och Barnes ska tydligen vara rätt så bra. Jag tar Barnes. Vi får i alla fall en ytter till laget. Okej, vi har vår tionde playpick. Vi har alltså två stycken kvar nu. Vi har inga dunderspelare faktiskt, det ska jag vara ärlig att säga. Vi har ingen högerback dock. Vi har inte den andra mittbacken. Vi kan slänga ner Petit. I så fall behöver vi en till. Vi har ingen målvakt heller. Vi kör nu. Vi måste få en målvakt i de här två sista. Kom igen nu. Vi får en målvakt. Aj, aj, aj. Vad skönt att vi inte fick någonting annat bra. Vi får Pieface. Nej, vad grymt ändå. Vi får Yashin. Fan vad bra. Han var bra. Vi behövde en målvakt. Vi levererade en målvakt. Inga problem. Yes! Vi ska öppna vårt elfte och sista ikonspelarval. Ja, men det ska vi göra. Vi har fått vår målvakt i senaste. Det vi saknar nu egentligen är en högerback. Så får vi inte något dunderkort, men vi får en högerback. Ja, men då är jag ändå nöjd. Så länge vi får ett användbart låg. Sambrotta, Carlos Alberto hade varit riktigt, hade varit drömmigt alltså. Det hade varit drömmigt i det här laget nu just nu. Sista playpicket till vårat, det var en weekly utmaning. Let's go. Okej, det där är ändå positivt. Det där är jättebra nu, chatten. 79 fysik. Okej. Vänster ser ändå helt okej ut. Vi fick 89 fysik, 69 fysik, men inte 79. Piss i dem. Vilka jävla små råttor de är. Jag pissar på dem. Vänster och höger ser ju riktigt dunder ut. Pacen, ja. De är ju för långsamma, va? Del Piero. Vi behöver ju dock inte offensiva spelare. Det är det som är problemet här nu. Vi behöver defensiva. Chatten bestämmer. Det får bli Del Piero och sen får vi lösa det. Så här ser då det slutgiltiga laget ut då. Barnes på högerback, Petit mittback och sen resten ser ju så här ut, va. Men det är helt okej. Alltså anfallet är bra. Mittfältet helt okej. Lite offensivt kanske. Backlinjen lite seg. Kanske lite seg. Men det är väl inte hela världen om 2000 år, va. Men vi tar väl hoppar in i en match, va. Det är varmt här inne alltså. Men vi hoppar in i första matchen här. Vi ligger ungefär 6-6 just nu. Gruppen Svinki. Bra lag. Nej, jag är lite luring där, men han och köplar. Nej, knät där. Såg ni knät? Aj, oh! Hallå? Domaren? Vad med nu? Oh, jävlar, vilken dålig pass. Har vi bunch? Harra. Vart har vi? Har vi bortre? Nej! Stoichko, vad gör du? Där har vi ett. Prime Barca. Nope. Men vad fan, så förstörde du det. Nu blir det jobbigt här. Oj, jobbigt det blir. Yashin, bortre. Harra. Oh! Åker vi då? Nej, men vart ska den där passningen? Nästa. Mot Adama. Åh, kyla. Det är kyligheter alltså i backlinjen. Och så skickar vi långt. Nej, vad gör han? Vad nicke? Vi passar Oblak. Vi passar han. Oj. Nej, vi måste ha tagit den där. Oj. Fy fan, vilken nästa. Nästa, varför är inte han meta? Det kan man... Då hade du tur nästa. Men vad är det för räddning? Kör lite gegenpress då. Nu får du springa, Petit. Nej, kanske inte. Nästa alltså. Vad sjuk han är alltså. Jag har problem med min höger bumper, chatten. Jag typ hackar fast ifrån. Det är något som är sönder, tror jag. Han står där som en lyxstolpe och bara blockar. Vad händer? Så där får vi inte göra. Nästa har lekstuga.
lekstuga till det här nu. Vad är han för fot? Vem för fot? Vi testar. Stoiskov, ditt jävla stolpskott. Stoiskov betyder ju stolpskott på bulgariska. Offside, va? Men era jävla nötter. Bra, vilken blick han har, va? Det är doktor. Doktor! Oh, hej! Nej, jag hade en dröm där. Jag hade en teori och en rydröm. Vad långsammare, va? Tack för den. Petit, får jag ta en titt? Oj. Bra gjort. Bra gjort. Ja, bra skott ändå. Bra läge för att skjuta dig. Nej, vi måste prestera lite. Vi måste börja... Slår vi den? Borte! Åh! Vilket dåligt skott. Vad hände? Vad gör Obla? Utanför eller? Nej, tillbaka. Nej, inte så billigt. Vi har ju tur att den här killen spelar som ett kassaskåp. Vänsterfot! Oh, vilket skott! Vad skönt, Stoiskov! Vad jätteskönt för dig det där! Lite skönare för mig. Det där målet behövde vi i chatten. Det där målet behövde vi. Ställ dig upp! Vad gör du? Kämpar av laget. Tack! Nästa är ju grym, alltså. Han kan ju lite långsam. Men vi är inga... Vi håller inte på att diskriminera folk med låg pace. Touchens touch ändå. Det måste jag säga. Bra! Borte! Vi spelar ingen bra chatten, alltså. Det gör vi inte. Ja, men det är bra. Öj bort det, men Henri. Pum bara. Kom, vinst. Vi går in i andra matcher då. Yashin, fan vad fint att se Yashin ändå. Med hjälmen. Vad är det här då? Korea. Ja, men han, fan håller han på med. Han känns jättesvettig, den här killen. Ja, men spela bollen, ditt mupphuvud. Ja, tack för den. Bra försök. Kom tillbaka nästa vecka. Socrates! Passa. Men nu, vart är alla mina spelare? Men vi har ju Petit. A Juliana não quer samba. Nej. Icke Zamba. Och tack för den. Så här bara. Vi skickar upp honom på läktaren. Han köper korv. Han köper french hotdog. En extra sås. Med lite papper till. Och tar i munnen. Och loka på det. Då blir det 50 kronor, tack! Jävlar, vad snabb han var där. Nej. Fy fan, Henri. Är det en race vi får?